God morgon! Klockan är 09:42 en lördag i augusti. Gud vilken östgötska. Det är lördag den 12 augusti 2010 och jag har precis satt mig i bilen och rullat från vårt hus i Italien för att solo roadtrippa hem till Sverige. Planen från början var att jag, mamma och Amanda skulle roadtrippat hem. Det blir inte så. Vi har ju fått för oss att bygga en trall här i Italien. Jag kan lägga in en bild på den här någonstans. Virket till den var en vecka sen, vilket innebär bara att bygget var en vecka försenat. Och mamma behövde komma hem för hon började jobba. Amanda behövde komma hem för att hon skulle flytta och börja plugga fysiskt. Och jag då, little miss unemployed. Nej, men jag pluggar ju på distans så jag har mer frihet att plugga från vart jag vill. Så vi bestämde ganska snabbt att jag stannar och bygger klart tralljäveln. Kör sen bilen hem till Sverige solo. Så där är vi nu. Jag har byggt klart trallen, stängt huset och rullat ungefär 2 kilometer från vårt hus. Jag tänkte nog att jag ska försöka ta mig till norra Italien idag. Men häng med! Välkomna till en ny vlogg! Ja, att det skulle vara trafik hade man ju räknat med. Men att ligga i 30 på 130-väg. Timme ut och timme in. Jag tror jag har legat i den här kön i 1,5 timme nu. Det rullar på. Och det är så mycket kökrockar runt omkring. Jag tror jag har 3 som liksom i filen bredvid kört in i varandra. Så jag håller avstånd. Om man säger så. Folk försöker ju liksom åla sig fram. Man bara, du kommer ingenstans. Where are you going? Where are you going? Ja. Jag är utanför Florens i alla fall. Så jag har tagit mig några timmar. Nu är en till krocka på andra sidan. Ja. Några timmar norrut har jag faktiskt kommit från startpunkten. Jag har många timmar kvar. Jag tror att kartan sa 5-6 timmar upp till typ Garda Verona. Och jag hade ju velat ta mig lite till norrut. Men vi får se hur långt jag orkar köra helt enkelt. Bergen tornar upp sig framför mig. Jag är strax söder om Bolzano. Och det är så häftigt när man verkligen så här, man har åkt på ängar aslänga och så helt plötsligt bara kommer bergen. Jättehäftigt. Alltså hur vackert är inte Alperna? Du kommer aldrig komma över hur vackert det är i Alperna. Det är sanslöst. Så allting har tagit lite längre tid än väntat. Jag har suttit i kö i typ hela Italien tänkte jag säga. Jag har kommit till Trento där jag stannade och åt lite middag. Och nu ska jag rulla vidare ett par timmar norrut. Klockan är 7. Det är inte jättelångt kvar upp till Brennepasset, men min plan är nog inte att ta Brennepasset utan jag ska nog vika av västerut nu och köra men upp till en liten sjö typ som jag har velat åka förbi. Jag vet egentligen inte vad det är. Jag har ju massa grejer stjärnmarkerade på min karta med så här spots jag ser på typ Instagram eller om någon tipsar bara vi var här och det var supermysigt, då går jag in på Google Maps och så sätter jag en stjärna där. Så nu när jag satt och liksom kollade på var jag ville åka så kollade jag på stjärnor som jag hade på kartan och bestämde mig för att jag vill åka dit. Och det ligger typ på gränsen mellan Italien och Österrike fast lite mer västerut. Graust am Brinnel, något sånt. Jag kan skriva här vad det faktiskt heter. Och jag tror att jag har 2 timmar och 13 minuter dit. Så det är ändå rimligt att komma upp dit vid 9-tiden typ. Och jag har ju också tagit beslutet av att åka av autostradan och åka småvägar. Dels för att man får se sånt här. Men också för att det var så jävla mycket köer. Helt enkelt. Så jag ville inte sitta där. Så jag åker
det säkert kö här med, men då är i alla fall något kul att titta på. Alltså jag åker i vinrader, så jävla mysigt. Hallå igen. Jag har nu kört i nästan 12 timmar. Klockan är 10. Och jag har äntligen tagit mig upp till nästan uppe vid den sjön där jag pratade om. Så jag är typ 30 minuter från gränsen till Österrike. Jag bestämde mig för att stanna och sova. Så jag står här på en parkering i en liten by. Och kollar lite på vad jag ska hitta på imorgon. Och det här är typ 10 minuter ifrån det stället som jag hade stjärnmarkerat. Så jag har tittat på att eventuellt göra en liten hike där imorgon. Vi får se. Men först behöver jag verkligen sova. Så vi ses imorgon. Godnatt. Så, god morgon. Jag har sovit, obviously, natten i bilen där jag landade och vaknade för en kvart sedan, typ 9, och har börjat rulla igen. Jag tänkte att jag skulle rulla de sista kilometrarna upp till sjön innan jag liksom startar dagen på riktigt. Så det är det jag gör, och alltså jag är så glad att jag stannade och inte åkte igenom det här i mörkret. För alltså, det är magiskt. Det är så sjukt jävla vackert. Alltså ser ni det liksom? Jag vet inte. Jag tror liksom inte att man kan ta in det om man inte är här. Men alltså, Alperna är något som alltid får mig att tappa andan. Jag vet liksom inte hur jag ska beskriva det bättre än så. Men alltså, wow. Så då har jag precis varit inne precis här i första hotellet egentligen, i det här Graums, vad det nu heter. Och jag åt en liten frukost. Jag betalade 5,20 för en macka och en kaffe. Och så fick jag låna ett eluttag för att ladda upp min dator och sådär. Och så var jag nere på toaletten och borstade tänderna och tvättade ansiktet och liksom bara fräschade till mig. Absolut värt. Och nu så tänker jag att jag ska rulla några meter till bort till parkeringen vid, alltså den spotten som jag liksom stjärnmarkerat egentligen. Så får vi se vad det är. Eller får vi se vad det är, jag vet ju vad det är. Men, så jag får verkligen se det i verkligheten. Sen är klockan 11. Så får se om jag rullar lite till eller om jag, vad jag nu gör. Jag funderar på att gå en liten promenad här. Alltså jag älskar när man kommer till platser som man liksom så här
tittat på och tänkt på länge. Det var ju samma sak med Sechera. Och även om det här inte är i närheten av samma vis så är det fortfarande en magisk känsla att anlända till en plats som man liksom tänkt på och drömt om. Så här har vi ytterligare en sån. Så jävla häftigt. Och att kalla det här som jag gör nu en hike är nog lite av en överdrift. Men jag promenerar längs med vattnet runt här och bara liksom tar in vyerna lite. Och myser på. Verkligen ett mysigt ställe att stanna i. Det är perfekt för dig precis vid Resia-passet. Så alltså, nu ska vi se. Där och där är Österrike. Och bakom där är Schweiz. Så jag är väldigt nära en så här 3 grejer man kan göra en hike till där de 3 länderna möts om man vill. Då var vi på rull igen mot ett nytt land. Jag har typ 5 minuter kvar till gränsen. Och jag har åkt i 2 minuter så det är väldigt nära österrikiska gränsen. Så får vi se vad nästa stopp blir. Alltså jag var bara tvungen att stanna lite. Det bästa med att köra själv är att man får stanna precis vart man vill, åka precis vart man vill, man följer sin egna rytm. Det tråkiga med det är att man inte hinner titta på utsikten. Så jag var tvungen att stanna till. Jag inser att det var rätt igenväxt. Jag tror inte jag kommer säga så mycket, man såg väldigt mycket från vägen, men däremellan är det nice utsikt i alla fall. Jag tror inte jag ska gå ner mer här. Jag vet inte riktigt var vägen leder. Men utsikten från bilen är helt magisk. Alltså det är såna vyer. Såna vyer. Att jag bara önskar att jag hade suttit i passagerarsätet. Men så är det. Jag ska rulla vidare lite till. Jag har kommit typ 10 minuter. Om jag fortsätter den här takten kommer jag aldrig komma fram. Road. Men vi rullar vidare. Så jag har stannat på en liten stad. Eller en liten stad i Österrike. Lite mat. Det var typ det enda stället som var öppet. Det är ändå söndag. Och jag som kör kring i krokiga vägarna får igenom massor små mysiga byar. Så nu ska jag käka lite sushi. Jag blev tvungen att stanna igen. Alltså jag dör för Alperna. Topp. Alltså, jag dör. Det är så sanslöst. Så jag kör på en så här ringlig väg uppe i bergen igen och det är alltså så fint. Alltså titta. Det där. Han kör en lång Merca Sprinter med släp. Han går förbi här nu. Imponerad på de här små vägarna alltså. Impressive. Ja, nej. Jag ska rulla vidare, men fy fan vad fint det här är.
Så jag har rullat vidare och anlänt till en plats som vi kanske känner igen. Eller inte. Det är i alla fall Plansif. Uppe i norra delen av sjön. Det är det. Nej, västra. I västra delen av sjön. Så inte samma ställe där vi var. Men jag har parkerat Lille Bengan. Och tänkte ta ett litet dopp här och bara enjoy myself. Och försöka hitta en sovplats. Man får ju inte sova hur som helst i Tyrolen, de är väldigt kontrollerande. Så jag rullar vidare lite, jag känner mig inte jättetrött. Klockan är typ 8. Tänkte jag skulle hitta lite middag och sådär. Och det har också varit lite konstigt väder. Det är typ sol, men ändå regnar det. Jag har ju alltid sån jävla tur med köer också. Han rullar i exakt 3 minuter. Så då har jag rullat vidare typ 1 timme in i Tyskland. Och nu så ska jag sova. Titta på lite YouTube. Men alltså hur mysigt har inte jag det? Och jag har jättemycket insyn. Jag behöver sätta upp lite bättre för att sova här nu. Men alltså så mysigt. Jag stannade på Donken också. Köpte lite nugget till middag. Finare än så blir det inte. Och jag tänker att jag ska sova. Och sen så uppdaterar jag liksom så här lite mer imorgon. Men som det ser ut nu så uppdaterar imorgon. Så får ni följa med imorgon också såklart. Vad det mer jag skulle säga. Jag tänker att jag ska sova nu. Och sen så imorgon så tänker jag att jag ska rulla några timmar upp till ett slott som jag har spanat in. Jag gillar ju verkligen slott och arkitekturer kring sådana byggnader. Så jag tänkte stanna vid ett sånt och sen rulla sista biten upp till Hannover. Till kvällen imorgon. Och sen ska jag vara där i några dagar. Så det är mycket kvar i den här vloggen, hörni. Tro mig, ni vill inte ha med mig än. Godnatt. God morgon gänget. Det är måndag morgon. Morgon. Klockan är 10 och jag har sovit som en jävla stock här bak. Alltså det har varit så skönt. Jag behövde nog verkligen det. Och nu ska jag rulla vidare norröver. Jag tänkte besöka Wartburg idag. Som då är en medeltida borg, slott, någonting sånt. Innan jag rullar sista timmarna upp till Hannover. Det ska vara jättehäftigt och det är på Unescos världsarvslista. Så vi rullar sista timmarna nu och sen så ses vi. Jag är framme vid slottet och parkerat på denna fina parkering. Och ska gå och hitta lite biljetter. Se vad man kan se. Här har vi det. Medeltida slottet.
köpt biljett och fått en broschyr om allting. De hade den till och med på svenska. Även om det verkligen bara är tyskar här. Så nu ska jag ta mig inne i och kolla runt. Så jag har börjat gå in och gå runt här inne och jag kommer ju väldigt sent, det är typ en timme till de stänger bara. Men alltså jag kan inte förstå att det här är en medeltida bok. Den har alltså stått här i nästan 1000 år. 1000 år! Uppe på det här berget. Och det är inte så mycket, jag älskar att gå runt i slott. Borgar, jag vet inte varför, det fascinerar mig. Det enda jobbiga är att allt är på tyska. Ja, så jag försöker här med min dåliga tyska och Google översätt. Det är min broschyr som är på svenska, men det är verkligen så här Google översatt. Så jag förstår inte riktigt. Jag hade nog kunnat ta en på tyska istället och förstått lika bra. Men så häftigt. En så häftig grej som jag läser det här om det här är att man har hittat alltså tidig form av uppvärmning. En hypokaustuppvärmningssystem. Alltså från medeltiden, uppvärmning. Så jäkla coolt. Så det var här inne som han översatte Nya testamentet till tyska. Martin Luther alltså. Häftigt. Då har jag tagit mig ut ur slottet, rullat några minuter ner till byn som ligger här precis bredvid och varit inne på Lidl och köpt mig lite middag. För jag är fett hungrig, klockan är bara 4:15 men jag var bara så här, fan jag måste ha något att äta. Så jag gick in på Lidl och bara, men jag hittade något gött. Alltså, sushi för 2,99. Det är inte största sushi, men ändå. Fett värt. Jag köpte det, en liten croissant och en Toblerone. Verkligen en jävla mix av länder. Men det var det jag var sugen på. Och då har jag min lilla snacks. Och nu ska jag rulla upp och träffa min kompis i Hannover. Och vad vi hittar på och när jag träffar henne tänker jag hamnar i en annan vlogg. Så det innebär att det här är slutet på denna vlogg. Så ses vi i Hannover. Ha det bäst!